Efter Nyhetsmorgon så har jag planerat i mitt huvud att göra en väldig massa saker och det börjar kännas rätt tungt i mitt lilla huvud redan nu. Känner du igen det där? Ja, man tror nog att man klarar mer än vad man gör. Men jag tror att det finns knep för hur du ska få en del av det gjort i alla fall. Visst är det så, Henrik? Så, precis så är det ju. God morgon. Tack och god morgon själva. Vad kul att du sa så här att man tror att man klarar mer än man gör. Håll kvar vid den tanken på slutet av det här, för att det vill jag återkomma till om vi hinner. Men så är det ju att väldigt många, eller vi har ju alla, den där gardinstången som ligger och bara, åh nej, när jag ska sätta upp den där som inte blir av. Men sen finns det också de som känner att jag får ingenting gjort och är väldigt frustrerad över det. Nu menar inte jag folk som har genuin handlingsförlamning, för då kanske man behöver söka riktigt. Men så bara, varför får jag ingenting gjort? Och jag har märkt att det här är ett problem som många möter. Jag får mejl från folk som jag får ingenting gjort. Så här ser min dag ut. Jag träffade en tjej som heter Amanda som lider precis av det här problemet. Och hon sammanfattar det ganska väl, tycker jag. Jag tror många känner igen sig i den här situationen. Så jag tycker vi kan börja med att se vad Amanda har att säga om det här. Jag heter Amanda då, 23 år gammal, kommer från Jönköping. Och jag har väl haft ett problem sedan hela livet i princip. I alla fall enligt min mamma. Att jag har skjutit upp saker väldigt länge då. Men varför inte det är okej då att skjuta upp dem? Ja, det är inte så kul att leva i ett skitigt hem. Eller smutsigt hem. Okay. Ja, nej men och sen så ha oren tvätt eller du vet ha ojämna socker eller omaka sockor eller sådär. Har du det? Nej, inte idag, men jag hade det igår. Jag var tvungen att paniktvätta igår morse. Okay. Ja, nej men så det händer väl lite då och då och sådär att överlag så här, öppna post, alltså det kan ju också vara och det kan ju vara en sån basic grej som man tycker. Men det är sådär, jag bara, nej men jag gör det sen liksom. Och då kan det ju vara sådär att så bara, oj en extra påminnelse där och en till, oj vad det här sprang iväg, det är inte så kul. Och det där är inget unikt. Jag tror alla kan känna igen sig där. Amanda berättade att en av anledningarna till att hon inte alltid gick omaka strumpor var för att om tvättkorgen var full så fick hon gå och köpa nya. Jag har gjort det också någon gång, så att jag tror att du har uppenbarligen gjort det med. Jag har köpt nya strumpor. Vi har så mycket strumpor och alla är omaka. Ja. Och det är ju så här. Men det är ju inte symptomatiskt för någon som inte är en doer. Nej, alltså att man exakt. Problemet är att man tror gärna att man inte är det. Därför man säger, men jag får ingenting gjort. Jag borde ha tvättat eller vad det nu är. Varför får man ingenting gjort då? Jag tror att det beror på många saker. Det kan bero på, som du var inne på, en övertro på den egna förmågan. Sen har vi vissa psykologiska mekanismer som vi inte känner till. Till exempel att vi delar upp tid i block. Vi har dagar, veckor, månader, år. Och om någonting hamnar i ett annat block än det vi befinner oss i, då får vi svårt att göra det. Till exempel, om jag skulle ge dig en uppgift som ska vara klar i slutet på februari, vi säger sista februari, och så får du en uppgift som ska vara klar i början på mars. Då kommer du sannolikt börja på din uppgift mycket, mycket senare än vad Peter gör, för den är i nästa tidsblock, nästa månad. Vi är lite dumma i huvudet på det sättet. Men sen hamnar de två andra jättegrejer, och det är det jag vill komma in på idag. Det ena är att vår oförmåga till planering och struktur, och det andra är vår bild av oss själva. Lite som du var inne på. Och för grejen är att vi tror ju just när vi hamnar, jag får aldrig någonting gjort, titta på det här. Men grejen är att vi får jättemycket gjort. Jag fick ett mejl från en kvinna som berättade just om det här med gardinstång. Och hennes dag var ungefär, jag ska sätta upp gardinstången och upptäcka att jag inte är skruv. Och så ska jag fråga dem på Facebook om det, så fastnar jag på Facebook en timme. Och då säger jag räkningarna, borde betala dem, går och sätter mig i tv-soffan med dem. Öppnar kuverten och sen fastnar jag framför tv 2 timmar och så är kvällen slut. Vilket jag tror många känner igen sig. Men hon får ju jättemycket gjort. Det är bara att det var inte riktigt det hon hade tänkt sig. Nej. Men hon gör ändå grejer. Så vad det handlar om är egentligen 2 delar i den här lösningen. Det ena är som sagt att hitta ett sätt att strukturera, planera det man ska göra. Det låter tråkigt, men det är kul. Och det andra är att förändra den egna bilden av sig själv. Och det låter inte så lätt. Nej, men det roliga är att det är ganska lätt om man gör båda på samma sätt. Det är samma enkla lösning som skapar båda de här resultaten. Och det jag ska säga nu kommer låta sjukt tråkigt, och det kommer också låta självklart enkelt, men det är inte riktigt som ni tror att det är. Och vad man gör väldigt kortfattat är att man skriver listor på det man ska göra. Men de här listorna gör man på lite annorlunda sätt än vad många gör. Vad det handlar om är att de här listorna man gör, det här vad jag behöver göra, de ska vara väldigt, väldigt detaljerade. Det vill säga alla små saker ska med. Jag ska skicka det här mejlet, jag behöver ringa det här telefonsamtalet, allt det är. Och det finns en anledning till det. Och sen är det då de här, vad som också är väldigt viktigt är att
när man sätter upp större grejer på listan, och då menar jag att skruva upp en gardinstång, det är en större grej. Såga av en list är en större grej. Därför att orsaken till att vi ofta inte gör dem, det är för att de i själva verket innehåller delmoment vi inte var förberedda på. Jag ska sätta upp den här gardinstången, har ingen skruv, nej, blonk. Alltså, vilka är delarna i det här? Så det första på listan blir alltså kontrollera vad jag behöver för att sätta upp stången. Andra på listan är köp skruv om det behövs. Tredje är köp plugg om det behövs. Fjärde är kolla borrmaskinen fungerar. Femte är borra upp den. Det här ger strukturen. Det här gör att man, när du väl är där och ska sätta upp den, då kommer du vara väl förberedd. Eller som i Amandas fall, hon hade några telefonnummer hon behövde ringa, men jag insåg, men de här numren behöver du ringa dagtid. Har du med dig de numren där du är på dagen? Nej, det har jag ju inte. Nej, då är det 2 grejer. 1, skriv upp numret. 2, ringa det. Och vad det här gör, förutom att du får liksom en väldigt, väldigt bra planering och struktur, är att du börjar stryka väldigt mycket saker på listan. För det går ju undan. Och då känner man sig superhärlig och duktig. För grejen är att när hjärnan funderar på undrar hur jag är, så tittar den på vad vi gör. Jaha, jag är sån. Och ser hjärnan att men oj, jag stryker grejer på min lista och det är väldigt härligt att göra det. Så får man en bild av, nej men jag är ju en sån som gör saker. Men den här kvinnan som skulle betala sina räkningar, hon skulle börja med att kolla på, skruva upp gardinstången. Ja. Skulle gick in på den, hittade räkningarna, hamnade framför tvn och så vidare. Där tyckte jag att det var lustfyllda saker som hela tiden slog ut det som kanske var olustfyllt. Ja. Gardinstång, räkningar och sen så blev det tvn. Hur ska man få de olustfyllda att bli mer lustfyllda då? Och där är också en sak vi har svårt för, och det är det här att se på vad som är bra för oss framåt i tiden kontra vad som kan vara härligt nu. Att det är lättare med en snabb belöning nuet istället. Men då tror jag att en av lösningarna är just den här listan. Därför att det blir roligt. Det låter märkligt. Men det blir roligt att stryka grejer på listan. Och det här är en av hemligheterna varför det ska vara så små saker också. Därför att om man har dagar när man ändå gör mycket, då är inte de här listorna så viktiga kanske. Men när de är som är viktigast, det är just när man har en där dag när man bara, jag får ingenting gjort. Får man då lova sig själv att jag ska alltid göra en enda sak. Om man bara hittar någon liten grej så kan man alltid göra en. Och här är grejen, man gör nästan alltid fler efter det. Men alltså jag är lite nyfiken på hur det gick med Amanda. Exakt. För jag tänker mig att du har liksom... Ja, och med Amanda var jag lite osäker för att hennes dag var väldigt fylld av annat. Så till henne sa jag också, ta selfies på dig själv när du gör grejer och skicka till mig. Och vi kan kolla på några av de selfies som hon skickade mig. Vi kan dra igång dem på en gång. Och vad jag inte berättade för Amanda var att det här får också en psykologisk effekt. Därför att visst stärker det dig när du ser att du gör saker. Men om du dessutom berättar för andra att du börjar göra saker, då tror vi ännu mer på det här. Det är så här klassiskt hjärntvättningsknep att berätta för andra vad du tycker och tänker. För då kan man inte backa på det. Helst. Eller hur? Hon gör extremt mycket. Det här är då tjejen som inte öppnade posten, inte tvättade så att de var tvungna att gå barfota, höll jag på att säga. Och så ungefär 2 veckor efter vi hade haft första mötet och hon hade fått veta det jag berättade för er nu, så träffade jag henne igen. Och under en väldigt speciell situation, vi träffades nämligen hos frisören. Och det finns en anledning till det. För jag var väldigt nyfiken på hur har det gått och hur kände du inför det här? Och det här, vi kan ju bara se hur hon upplevde den tiden. Ja. Det här var ju en av de punkterna som jag velat få gjort typ i drygt ett halvår. Så därför tyckte jag det var passande att jag försökte få det gjort helt enkelt under den här perioden. Hur har det varit att jobba med de här listorna? Jo, men det har varit väldigt intressant och givande skulle jag ju säga. Eftersom man ändrar helt sitt tankesätt. Och men det förändrar verkligen, man känner sig så himla mycket mer produktiv. Vårt mål var ju att du skulle ha gjort 10 saker ungefär tills vi sågs igen, vilket är idag. Har du någon bedömning på hur mycket du har gjort nu? Jo, men det är väl drygt 30 punkter kanske. Så, vilket är betydligt mycket mer än vad du ens behövde. Hur kommer det sig att det blev så mycket mer? Nej, men man blir ju glad, man får ett litet lyckorus liksom, när man får saker gjort liksom, så bara känner man sig så produktiv, så har man en plan och sen bara, då gör jag lika väl det och det, för man märker faktiskt hur fort det går när det är såna små punkter, hur lätt det är att bara bocka av dem.
Och hon är inne på några Belöningen. väldigt viktiga saker här. Dels att det är lätt att bocka av med små saker. Och sen det du var inne på när man vill göra roliga saker. Hon pratar om lyckorus. För vi får lite dopamin. Vi får belöningskemikalien i oss. Och sen varför vi träffades hos frisören, jag vet inte om det gick fram. Men hon hade alltså väntat ett halvår på att gå och klippa sig. Jodå, Det tog en vecka att ringa samtalet när hon började med listorna. Och hennes vänner gör det nu. Det går toppen för dem också. Så gör det. Och framförallt de där dagarna man inte har mycket att göra, eller man inte får någonting gjort. Du kan alltid sätta upp nya saker på din lista. Så har du gjort en sak. Ja, just det. Även skriva upp grejer räknas. Och listan måste vara fysisk, den kan inte vara i Nej, huvudet, fysisk eller på datorn. Okej. Eller Så telefonen. nu i nästa reklambreak så kan du börja skriva på din lista. Men jag jobbar ju med den i huvudet, men då känner jag att jag kanske måste förändra det. Ja. Vi kommer att skriva listor under Bra. programmets gång. Jag skriver listor. Ja, och gör vi inte det idag så gör vi det en annan dag. Nej.